Vi har ju alltid pratat om att göra om mamma och pappas bröllopsresa. Kära älskade familj, vi ska till Sydtyrolen. La la la, la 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 la, la la la, la la la. Allt är gratis. Ta för er allt vad ni kan, roffa år, lämna ingenting. Hej! Måste hitta min drömtjej. Oh la la, vem är det där? Det är lugnt nu, Karin. Du behöver inte köra så fort. Det är fri fart på autobahn. Ja, på autobahn, ja. För blöt. För torr. Sune, där kom du få fan för vet du. Carl Sune Rudolf Andersson. Du är bara för mycket. Jag vet inte vad som händer. Jag har hittat en kompis. Han är jätterolig och han är jätteduktig på att klättra. Jag ska bara slappna av och njuta. Nu tar vi och skålar. Skål allihopa.